Okej, jag är på väg att klippa mig. Har bokat en tid via en sajt. Hittar inte stället. Ingen här vet vad det är. Finns inte på adressen. Det fanns ingen telefonnummer, för det var inget riktigt telefonnummer att ringa. Så jag bara... Ja. Moving on. What have I done? What have I done? Share the adventure, join all the fun. Well, aren't I one of the pretty ones? I went to another place that was actually existing. Kom precis tillbaka efter en promenad i inte så trevliga vädret och har fått ett brev från gastromottagningen som jag besökte. Jag vet inte riktigt vad det är, man ska vara ärlig. Okej. Vi har bokat en telefontid, ett visst datum. Okej. Jag trodde att det var, nu har du fått svar på dina prover och shit's going down. Men det var skönt. Ja. Smörgåstårta. Gött. Okej, nu ska vi provköra en Mini Cooper 5-dörrar. Det ska bli jättespännande. What? Vi får köra i 20 minuter. Helt själva. Det kan vara den, nej. Det kan vara den, nej. Det kan vara den. Han kommer strax. Okej, då kör vi en Mini Cooper. Den känns större. Det kan för att den är så kompakt. Och sen så är takfönster, det kanske inte är... Det var sunshine. Okej, vi är på väg hem till min kusin Charlotte och hennes dotter Alicia som fyllde år här förleden. Och den andra dottern förstås, som inte fyllde år här förleden. Okej, vi har varit och kollat på alltså en Mini Cooper och vi har inte bestämt oss fullt ut. Det här, ska vi leasa, ska vi köpa, ska vi inte köpa? Men vi lutar åt att köpa. Så vi ska bara ta en titt till hemma i lugn och ro och sen förmodligen eventuellt beställa en bil som vi har byggt ihop liksom efter eget bevåg, efter hammar och spik med alla tillval som vi vill ha. Så spännande dag. Just nu skiner solen, men holy shit vad det kommer åska snart, för det är väldigt mörkt runt omkring oss. Vilken är den roligaste boken? Den man kan räkna i. 12, 13, 14. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte, men jag tog faktiskt vinterjackan på mig idag och det är liksom så här 20 grader varmt ute. Man bara, det kommer vara varmt när jag går hem. Making video, man. Making video. I am in the city. It's the last day before a 4-day leave for Ascension, as it's called. I'm heading in for a press conference with the Minister of Domestic Affairs. And then I'm going to have a little meeting, and then I'm going to get in my car because I drove in here. I drove into smack center of the city. Fun. No fun. But I'm going way outside the city, and no buses will take me there before I have to be back on Monday. So all well on the Western Front. So yeah, an exciting day, and the sun is still shining. Yesterday was warm, and I had my winter jacket, and today I have my spring jacket, and I feel smart. I feel smart, as the British would say. I feel smart. Car, would you please be quiet? I feel smart. Ja, så där var jag också i morse när jag vaknade och insåg att jag skulle upp tidigt. I'm on my way through the city, and someone just opened a sewage pipe, and it smells like shit. Hello. Snart ska vi filma. A couple of minutes, the first semi-final of the Eurovision Song Contest begins, and Sweden is competing in this one, and it just feels off, you know. It just feels off. I haven't watched a single other song from any other country, aside from Sweden, obviously, and I don't know, it just feels off. Normally, you watch this with, you know, lots of people. Cat, not on the sofa. But my wife's working tonight. We will be able to watch the second semifinal and the final together, but I don't know, it feels off. Hopefully it's a good show though. Okej, nu kommer alltså resultaten.
Ska Sverige gå vidare? Eller ska Italien vinna Eurovision? Norge, ja. Norge. Okej, nu vänder vi på här, för annars kommer de... Yes! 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 Okej, Norge, Israel, Ryssland, Azerbaijan, Malta, Litauen, Cypern, Sverige, Belgien och ett land till. Ukraina. Det är fredag eftermiddag. Arbetsdagen är slut om typ 2 minuter. Jag sitter här själv. Katten ligger väl och sover. Min fru är faktiskt på spa. Så det här är, det är första gången som jag kommer att sova ensam i lägenheten. I vår lägenhet här. Katten kommer att sitta liksom och glo på dörren ikväll och bara... Varför kommer hon inte? Kommer bli jobbet. Men det känns bra. Eurovision deltävlingarna 1 och 2 har ju hänt. Sverige gick vidare och det är final imorgon. Jag har inte jättestora förhoppningar på att Sverige ska vinna, men jag hoppas att det blir en bra show och att ett bra land med ett bra nummer vinner. Så ligger livet. Just nu håller jag på att titta på min vän Elins videos om att bli PT. Medan jag också redigerar grejer. Dessutom så är det ett lampa. I vaccinationsplanen för Stockholm där jag bor så är vi nu på folk som är födda 1976 och tidigare. Så det är 3 år kvar tills jag kan boka. Inte 3 år tills jag kan boka, men 3 år som den ska liksom puttas ner innan jag kan boka. Bara, get a tunnel, baba. I was just out running for the first time in like a week, and I haven't run very much before that. Those last 800 meters were horrible. But I did it, and I will go out and do it again. And it'll get easier every time I do it. It is 10:30 Saturday morning, and I just woke up. The thing is, though, I went to bed at like 4 because I made a slight miscalculation when it came to a video that I've been planning to do for a while now, because this year it is 10 years since the very first YouTube gathering that I organized here in Sweden. And for some weird reason I thought that those dates were the 25th and 26th. But the 25th was the date I uploaded a video from that, and the date was actually 21st and 22nd, and yesterday was the 21st. So I just went into let's make a video mode. And it's almost complete. I have to go in and do some creative stuff at the end. So I thought I'll just do that tomorrow. But yeah, I'm a little tired. That's what happens when your wife is away at a spa. You just stay up and you confuse the hell out of a cat. Kom igen nu Estland, ge oss vår första 12. Man hör publiken. All right, Australia, this is your moment to shine. Give Sweden a goddamn 12 points. We gave you ABBA, man. We gave you ABBA. I would personally like you to play Jaja Dinto. Okej, Storbritannien har 0 poäng. Jag ska se hur mycket poäng de får. Okay. Oh! Oh! Ja, men verkligen. Nej, det är underbart. Det är underbart att se. Big five, big five, big. 0 points.
Alltså vad är detta? Vad är det som händer? Det här är jättekonstigt. Okej, nu är det Sverige. Det här är skitjobbigt. Flowrider såg helt chockad ut. Europeiska tittarna. 63 points. Okej. 3 points. 100 points. 200. 200. Finland, what the hell man? Okej, Sverige blir 14. Vi hamnade inte på vänstersidan. Nej, 14 sen. Det är ju 13 där och 13 där. Okej, Frankrike vinner inte. Det står mellan Schweiz, Pantsman och Italien. Rock. 258 poäng krävs för att Schweiz Tänk om det är 257. tar Italien från första plats. Kom igen Italien. Kom igen Italien. Italien vinner! Italien vinner! 100. Fan vad coolt med rocklåt. Fan vad coolt. Frankrike 2, Schweiz 3. It is the day after Eurovision and I am heading down south of the city to a church to film some stuff. It's so fresh. Like it. It is almost 7 o'clock in the evening. It's been a long day at the office, and you know what? Tomorrow's gonna be even longer. I am in the office 7 minutes to the next filming session. It is pouring down, man. I'm gonna be here for a while now. Indoors, dry, and with a good sense of humor and prospect on what life could be, should be, and will be. All right, this is very exciting. I have gotten a package, and I'm pretty sure that this package came out of a storage facility in California. And if so, this will be my second package from said place. Look at this. Oh yes. Yes. Look at that. Seek discomfort. Boom! Det här var jättegott. Smör. Och min brorsa har precis begravt. Nu har de också 2 barn, men i början där bara, nu ska vi byta på. What? Oh, tack. I'm heading into a seminar now at Nordic Talking in Norway. Look, there's Aldona. Look how confused she looks. Look at her. Look how pretty she is. And there's Magda. Oh, Magda. Magda and Aldona. I like them. They're really nice people. They can't hear me. Look how pretty they are. They are so pretty. They can't hear me. I made a video with her. I made several videos. We made a language challenge next to the Stockholm City Library. We had fun. It was good times. Yeah, get that mic on. Oh, there's Aldona again. Now, if this was me, I would give her my white microphone because it would match her shirt. It would be good. But Aldona would get the black one because she's wearing like a black outfit there. This has been Martin commenting on a female host. Also my friends. Det är ju lite individuellt, men för det mesta så är det den så kallade kärnfamiljen. Oftast då mamma, pappa och barn, och i en viss förlängning även mor och farföräldrar. Men vi ser ju oftast inte släkten som familj. De är ju familj, men de är liksom nästa steg utåt. Så vi skiljer på familj och släkt på ett sätt som man kanske inte gör i många andra länder. We just had a good talk for about an hour with live translation. Oh, look, there's Aldona. And oh wait, that's my channel. What's happening?
Stop it, stop it. Look, there's Magda. Trolltunga. There's Aldona again. It's like back and forth, back and forth. Look, there's me. Look how young and beautiful I looked. Oh man. Oh yes. Look at all those Polish people. There's Magda. Behind Aldona, there she is. It's like, if I move the camera over here, I'm gonna see her because because my screen is 3D, it's not. I'm out doing interval in this hill, this killer hill, which is quite steep, quite rocky, so you really have to lift your knees. And when you get towards the end, it is really steep, so you can't really see it when you film it, but it's like you're running, but you're just standing still because your legs just say, I'll let you go up and down with the legs, but we're not moving forward. I've done it 4 times now. This will be the 5th and last for today. And then I'm gonna try and walk home. Yeah. And this hill is part of a 15K terrain stretch that I'm aiming to run this summer, and this hill alone is such a killer.